Superfinalen berättar stylingens historia. Och nu har vi kommit till den mest glittrande, mest färgsprakande men konstigt nog också mest svårfångade epoken av dem alla. Det sena 70- och det tidiga 80-talen. Då härskade mags, hijackers, American Racing-fälgar, gangsterkepor, mirra och vit däckstextfärg. Det försvann för att det var så, ja ni förstår själva, vit däckstextfärg. Diamond ring, diamond ring, where can I get me a diamond ring? Vad det gäller kläder så finns en skön rundgång. Ta till exempel platådojan. Först älskad, sen hånad, sen retro. Det gäller inte bilaccessoarer. Så synd. Kolla här. Färgglada kallingar. Se. Som syns fast man har klätt på sig. Hur jäkla ute är man inte i dem snart? Men inte än. Coolt här. I nuet verkar allt så helrätt, men gosse kommer vi att garva åt M3-speglar och Evo-vingar och allt som är poppis nu om några år. Men njut nu för tanken, för det här har du inte sett på länge. 164 grill på Amazon, taksänkningar, sidepipes, fältlack och skamlösa ingrepp i svenska klassiker. Ja, jag diggar. Klart jag diggar. Hur kan man inte älska ett bakrutejalusi? Åh, guld! Kolla så bra färgen sitter efter 19 år. Duktigt hantverk. Håkans 142 är en av få överlevare från epoken då Sveriges customiserare bröt sig loss från den amerikanska traditionen. Volvo var ett fult ord på den tiden. Fick inte förekomma. Man blir ju bortmotad. Idag är det snarare tvärtom. Styling gör man på europeiska och japanska bilar. Det har faktiskt hänt, måste jag berätta, att till och med ägare av gamla klassiska amerikanska bilar har börjat hälsa. Det hände definitivt inte förr i tiden. Då var det oftast ett finger. Den blå 140an var en av huvudnumren i Nybroligan, ett gäng som inte var lika tokstylat som vildarna från Vallåkra. Och kolla huven här, bak och fram. Varför gör man på detta viset? Jo, tänk dig själv, du är på Vallåkra. Där finns 102 stycken snygga 142-byggen. Och alla står på rad och visar upp sina fina, fina motorrum. Med huven så här. Men någonstans, långt där borta, så är det en annan som liksom är så. Det är den du kollar på. Ja, det var ju lite kamp mellan Vallåkargänget och den kategorin av bilbyggare. Som, ja, Nybroligan hade ju, ja, var ju lite anfader eller förgrundsgestalt. Men med åren har konkurrens bytts i beundran. Skapa någonting unikt som ingen annan har, det tycker jag är underbart. Oavsett om arbetet är nedlagt på en EPA eller en A-traktor eller en stridrad. ...142an var klar 1986 och bara några år senare blir 140 och Amazoner klassiker. Och över en natt så var det original som gällde. Den går inte så lacho, men den låter lacho. Hör här. Dubbla Weber 45er, 110 mm guldeloxerade rör. Oh! Viktiga tillbehör under Spectra-tapes-epoken. Volvo 164 grill passar på i stort sett vilken Volvo-modell som helst. Och lyktor ifrån Mercedes-Benz. Och en annan grej. Ett coolt namn. Kolla, Yellow Danger. Och ett till. Red Spider, vilket för oss in på nästa tema. Spiderweb-grillen, den allra coolaste grillen i slutet av 70-talet. Och så givetvis, snygga och tuffa kläder köpta per postorderannons i tidningen Start och Speed. Och så plysch, massor av härligt ombonad
gosig plysch. Men viktigast av allt och mest inte sett sedan dess, den upphöjda baken. Buga för bilen som är upphöjd i bak. Det är det coolaste. Det är det coolaste. Det är det coolaste. Upphöjd i bak. High ass baby. Hijackers och så pumpa upp hela bakstycket så man ser allting. Helst vita julhus och en lackad bensinbalja. Hey baby. Kom igen nu. Du i garaget. Överraska mig. Sälj Supran och skit i den där primade rocka billigbilen. Det är det här som gäller. Ny retro. Krossad plysch. Har aldrig varit billigare. Så det är nu du har din chans. Jag lovar dig. Du kommer att bli kung.